tillsammans! Ja, inför lönekampens slutskede så står ni här, ett 40-tal kommunalare framför Sveriges kommuner och landsting. Ingvar Jordås, får ni någon respons från förbipasserande? Ja, jättebra respons. De som går förbi pratar med oss och de stöder våran krav på högre lön. När vi har en lekslön som ligger på 13,8, det är pinsamt lågt. Och våra krav på 16,2 som lägsta lön och ett påslag på minst 1000 kronor på ett år, det är helt rimliga krav. Och vi måste få igenom det. Man hör ju nu hur det tutar här. Bilisterna tutar och vi får stöd från så går förbi. De krav som kommunala lämnar över till arbetsgivaren tycker vi saknar prutmån. Om vi ska ha en chans att komma i kapp en verkstadsarbetares lön så måste vi ta ett kliv redan nu. Och då går det inte att pruta på de krav vi har ställt. Vad ska vi ha? Får jag demonstrera varför då? Vi ska få högre löner. Våra löner är väldigt låga just nu. Vad tjänar du själv? Just nu tjänar jag 18,2. 18,2? 18,2. Och du vill ha? Ja, mer. En tusenlapp? Ja, minst sagt. Ja. För det jobbar man lägger ner den tiden. Du jobbar heltid eller? Ja. Så det blir mycket mer för all planeringstid och alla ansvar. Du jobbar med barn, det är mycket ansvar hela tiden. Kvinnolönerna kan inte ligga flera tusen efter de manliga lönerna. Vi måste få en chans att komma ikapp gubbarna. Sitter de uppe i SKL-huset nu då och förhandlar? Ja, de sitter i alla fall. De är samlade idag och om vad jag har hört så ska de lämna över ett bud till kommunal. Och vi hoppas att det blir ett bud där de verkligen ställer upp på våra krav. Annars tycker jag att vi får ta fighten precis det de ropar nu. Vi tar fighten, vi är beredda att ta fighten för rättvisa. Tror du de hör det? Det hörs jättetydligt. Ja, vi har hört, vi har fått signaler inne från vaktmästarna där inne. Och vi hörs tydligt och klart. Högre lön! Ja, duktig tjej.